Jag kommer med en kamera i baken. Jaha. Hej och välkomna till en ny vlogg. Jag har varit vaken ett tag. Som vanligt. Felicia vaknar nu. Felicia kommer fredags. Idag är det måndag. Vad fan har vi gjort i helgen egentligen? Kan inte ens prata. Vi var på stranden hela dagen igår. Vi var på second hand och loppis tour. Och så var vi på Frölunda torg. Ja, vi shoppade. Jag köpte lite nya kläder. Men idag ska vi ut på äventyr. Idag börjar äventyret. Vi ska till Falkenberg. Äventyr! Är du redo? Men vi har lite otur för att ett, det ska regna nu. I typ 2 veckor framöver. Alltså jag fattar ingenting. Vanligt. Och vi skulle ha träffat Tyra idag. Vår brorsdotter ni vet. Men hon har blivit sjuk. Så nu har vi liksom inte så mycket planer. Vi ska ju typ åka till Falkenberg för att träffa henne. Imorgon ska vi till Ullared. Men det blir nästa vlogg. Men idag skulle vi ha träffat henne. Men det blir ju inte då. Nej. Så vi vet inte riktigt. Vi får se vad vi gör. Men vi ska i alla fall. Felicia har ju körkort nu. Och bil. Så att vi ska köra ner. Och så har vi hyrt en liten stuga via Airbnb. Det hade varit fint väder, hade man kunnat bada, men... Jo, det är det. Men man kanske kan bara... Är det så här kan man ju bada ändå. Nu regnar det ju inte. Vi hittar nog på något kul. Det är i alla fall kul att kanske inte vara hemma. Exakt. Men! Jag har ju inte ens packat än. Och vi ska åka om typ 2 timmar. Så jag får helt enkelt börja nu. Men jag har ju skrivit en packlista. Jag är ju inte helt galen. Så nu har jag liksom slängt min väska här. På sängen. Ja. Så fick det bli. Så jag ska med mig den här rullisen. Och så ska jag ha min rygga. Planen är ju nu att. Vi ska vara i Falkenberg tills på onsdag. Så vi ska sova där 2 nätter. Och sen ska vi åka till Helsingborg. Och hänga i Skåne då. Hemma hos Felicia. Och hitta på lite roliga grejer. Så jag behöver ju packa för hela veckan. Alltså jag kommer hem på söndag. Och idag är det ju måndag som sagt. Så den här lille. Och min rygga. Vi ska ju även på festival 2 dagar. Så att jag behöver ju lite festivaloutfits. Men ja, jag tror att vi får börja och bara packa ner massa jävla kläder. Jag kommer ju ta tåget hem antagligen på söndag då. Om inte jag åker buss, men antagligen tåg. Så att man vill ju inte heller ha för mycket att bära på. Och jag måste ju fixa lite här innan att vi ska dra. Jag måste vattna blommorna, slänga sopor. Och lite sånt. Eftersom lägenheten ska stå tom nu en vecka. Men vi börjar med att packa så att det är klart. Vi börjar i badrummet. Här är mina sminkborstar. De får jag inte glömma. Får vi ta fram mina necessärer. Gå in i mitt kaosförråd. Kaosförråd. En man med kaosförråd. Nu har jag mitt lilla sånt här fack. Vi måste käka frull också. I'm really hungry. Som vanligt. Perfekt. Jag har ju en lång jävla lista här. Som jag skrev igår. Tandkräm. Hårborste. Deo. Ansiktspads. Toner. Hårband. Donut. Parfym. Min iPad behöver jag med mig eftersom jag behöver redigera den här vloggen någon gång under veckan. Mobilladdare. Köpte ju lite nya kläder häromdagen som sagt. Jag kan visa er en liten preview. På Gina och Lindex. Den här köpte jag på Gina. En virkad topptipp. Jättefin. Så den får jag åka med. En till. Typ stickad topp från Lindex. Och så köpte jag ett par vida... Flowy, ljusa byxor från Lindex. Skitsköna. Och så köpte jag en beige linnekjol. Som är ganska lång med en liten slits på sidan. Också Gina.
Och det sista jag köpte var en klänning från Lindex. Som är typ svart jeans-tyg. Fast lite tunnare. Som man knäpper i mitten och så var det ett liten skärpdel. Svår att visa, men typ en jeans-skjortklänning. Kort. Så den får också åka med. Bikini får åka med. Ja, jag tror att jag behöver racea på den här packningen lite. Så att vi kör. Och sen ska vi käka. Och så ska vi packa in oss i bilen. Och dra. Okej, nu börjar det likna något här. Jag har inte planerat outfitsen så mycket. Om jag ska vara ärlig. Men slängt ner det som jag tror kan bli bra. Lite jeanskjol, linnebyxor, olika toppar, klänning, pyjamas, korsordstidningen, måste med, Uno, Yatzy, som ska spela i stugan, hårband, hårborste, vi får se om den här får plats, min lilla högtalare. I ryggen har jag än så länge en tjocktröja och regnjacka, men här ska jag även allt med hudvård och smink på plats. Och kameran. Men det ska nog gå. Det är ju då det här med skor. Och ja, just det, jag har ju också klätt på mig. De nya byxorna. Och en liten topp och linneskjorta. Jag har ju inte tänkt någonting på skor. Du har ju för fan en bruten tå också. Jo. Den är ju lite bättre nu, men jag får ju ha tofflor, men jag behöver ju ha kanske ett par bekväma promenadskor. De kan jag ju ha på mig idag, så kan jag packa ner tofflor. Där sitter hon, kungen. Där är jag. Jag känner att jag inte kan tänka innan jag har ätit frukost. Nej. Så jag måste käka lite och sen kan vi fundera på resten. Och klockan 8:20. Okej, friends, it's time to leave the apartment. Yes. Inte så fin som man kanske hade velat, men helt okej. Okay. Oh, visst. I alla fall tömt den här jäveln. Handdiskat det vi använder idag. Får stänga balkongen. Jag har vattnat blommorna här ute och får hoppas att de överlever. One week. Felicias packning. Min packning. Det är lite ont att gå i skor, men du har tofflor med dig, eller? Ja. Ja, bra. Men de fick de här för fan inte plats i väskan. Nej. Och här har vi packat ner lite som vi har i kylen som är bra att ta med. Mm. Och min rygga och den och den. Aj! Ah, okej. Okay. Då jag vet inte hur du ska köra. Ja, kopplingsfoten. Ja, det är den också, ja. Fy fan. Jaha, ska vi dra eller? Nu först ska vi till Mölndal. Det är bra att du kommer ihåg det. Ja, vi ska ju åka och hämta kokos. Fästingsmedicin som ligger hos mina svärföräldrar. Ja, visst. Sen bra mot Falkenberg. Du börjar äventyret mot Falkenberg. Det är nya pärla. Är det ett tredje bil? Fjärde? Tredje. Ja. Yeah. Vita snäckan. Vita snäckan. Matchar min outfit. Valen gick sönder. Valen gick sönder, ja. Och innan var det grodan, va? Ja, och den krockar ju någon in i mig. Ja, yeah, det är perfekt. Så det är den här som vi ska köra här nu den här veckan. Det blir skitbra. Hon har ju manuell också. Den galningen. Vad fan kör automat och backkamera? Det är fusk, vet du. Det är fusk. Jävla tönt. Okej, okay. Nu sitter vi äntligen i bilen. Det blir spännande att se dig köra manuell. Ja, får ju övningsköra sagt. Komma in i det manuella tänket igen. Yes, då ska vi stänga av parkeringen först. Ja visst. Försökte sikta på åka klockan 10, nu är klockan 10:26. Men Stoppa parkering. Jag hoppas du är nöjd med dagens upplevelse. Absolut, 83 kronor. Jättenöjd. Kolla, man ser ju här att Lennart precis har lämnat. Här är han på vägen. Nej men.
vi är framme. Vi har så hyrt en liten gäststuga lite utanför Falkenberg via Airbnb som var ganska billigt. Och nu har vi fått se hur det ser ut. Det är liksom en liten gäststuga på någons tomt, så att det är några som bor här, är liksom deras garage, och så är det ett hus där de bor i på andra sidan. Det är litet, men det är mysigt. Och nu ska ni få se guest house tour. De har en jävligt stor altan här. Jag bara, men gud, det är typ en dansbana. Och så kan vi sitta här och chilla. Här är då hallen, kommer man in. Det är så mysigt för det luktar verkligen stuga också. Här är toaletten som Felicia är på just nu. Här har vi en tv av bästa kvalitet. Och sen är det ett litet sånt här bord man kan fälla upp om man vill och sitta och käka frukost. Och en bäddsoffa. Så det är här som vi ska sova, jag och Felicia som är ett romantiskt litet par. Och här är kök om vi vill då värma på något, koka lite kaffe, koka ägg, jag vet inte. Lite köksgrejer. Och det var liksom allt, så att det är skitlitet, men det är ju 2 nätter då vi ska vara här. Så att jag tror det blir bra. Jag vet inte om jag sa det också, men vi skulle ju träffa Tyra idag, men hon har gått och blivit sjuk. Jo, jag tror jag sa det. Så att nu har vi liksom inte så mycket planer, klockan är 11:20. Så vi ska väl liksom packa in våra grejer, göra sig lite hemmastadda och sen kanske, ja, åka och käka någon lunch. Mysigt ändå, för att vi är liksom på landet fast inte skitlångt från stan. Så att det känns ändå som att man kommer iväg lite, man får sova någon annanstans än hemma och får, alltså kanske ta det lite lugnt tempo och vila upp oss. Det som semestern ändå är till för, ni vet. Så jag tror det blir bra. Hittar du någon broschyr där i hallen eller? Ja, först har vi välkommen till Skrea strand. Det är det Falkenberg har att erbjuda. Det blir en dal på stranden, men jag vet inte fan. Kanske ett kvällstopp. Ja, evenemang Falkenberg 2023. Wow! Du tänkte vara lilla lampa. Ja, det var den, men det finns en bakom dig. Jävlar, vad kan jag jobba? Där har vi. Okej, vad har vi för datum idag? Vi har 10 juli. Vad har vi då? Ingenting. Nej. Igår utomhusbio. Den 12:e är det Soda Pop och Gustav Bratt. Jag gillar att det inte är någonting de dagarna vi är här. Jep. Men vi har också valt att komma måndag, tisdag, onsdag. Här har vi en karta. Mm. Välkommen till Falkenberg. Tack. Tack så mycket. Kartan du har i din hand är ett steg mot nya upplevelser. Det finns det många av i Falkenberg. Man hör att du är förskollärare och läser böcker. Klockaregården. Men siaglass kan vi väl dra till? Siaglass skriver de här. Lite kan vi dra. Mm. Äppelgården, café och musteri. Frågan är om vi ska gå och käka lunch och sen åka köpa en glass. Mm, kan man göra. Det var konstigt, känns att filma från det här hållet. Jag håller ju alltid så. Lite omväxling i vardagen. Ja visst, vad fan är klockan? 2:50, vi har ätit lunch. Vi har gjort ett ärende. Nej, men nu är vi hemma hos Tyra, alltså Tyras mamma. Tyra har ju fått en halvbror sen sist, så det är ju en liten baby som heter Hugo. Hur gammal är han? Typ. Han föddes ju i januari, så han är bara 6-7 månader. En liten baby, och då frågade vi om vi får komma in och hälsa på Hugo och gosa lite bebis. Och sen ska vi kidnappa Tyra, så får vi se vad vi gör. Fika, äta glass, det fucking spörregnar. Ja, vi hämtar Tyra nu. Där är hon. Gud. Och vi har fått gosa med Hugo. Han var så jävla mjuk och glad. Han var jobbig. Ja. Vi hämtar Tyra och nu har vi kört till Sia glass. Det ligger ju en Sia glassfabrik här i Falkenberg. Det är ju från Slöinge. Represent. Precis. Så nu ska vi in och käka glass eller? Oh ja. Tydlig pil. Så mamma ska inte bara dricka bubblor. Ja, verkligen. Vad bra att man valde vita kläder. Det var fint. Synd att det inte är soligt. Min fritidsfröken jobbar här. Ja, han. Jag kan aldrig se henne göra här.
gott med kaffe eller? Vi ska testa banankola. Vad tror du för smaker? Banankola och fläde jordgubbssorbet. Det smakar som den här godisen. Jag tog vaniljklad och fusilisi. Vad tog du? Jag tog blåbär och chokladboll. Oh my god, du måste smaka på den här. Bananaskits. Exakt. Det är lite jobbiga skedar bara. Är det en sån sked? Det är bara en pinne. En glasspinne. Jo, Tyra är kameraman. Det blev ju förändrade planer nu, var att vi inte ska äta Pinchos. Utan vi drar till Sissi. För det var någon bra asiatisk restaurang, sa Tyra. Det fan var gott. Så det kör vi på. Och nu håller vi på att spela Uno. Och vi har kört skitlänge och ingen har gått ut. Och jag har så här många kort. Så det går ju jättebra. Det var Tyras kort. Det var inte alla. Vad ska jag göra när jag redigerar den här? Så vi sitter här till vänten och spelar lite Dota. Pushar på och smeker med motståndet vi leker i vänten. Vilken färg tror du? Röd, va? Röd! Ha. Jag fick ju äntligen upp röd. Mm, vad bra. Vänta, oj. Jag ska samla till femma. Ingen vann. Men nu måste vi dra till restaurangen. Ja, det ska bli gott. Man valde inte så bra outfit för en regnig dag dock. Inte jag heller. Ingen skor. Jo, kolla. Wow. Vad tyckte du om vår stuga? Sådär. Var det lite för lite för din smak, eller? Ja. Ja. Inte gjort för tre. Nej. Nej. Kommer det snart eller? Nej. Men du är så seg. Det är alltid ja. Jag är van nu. Där är hennes kläder. Där är hennes kläder. Ja. Jag har en vanlig beige magtröja och en blommorskjol. Cute. Och Tyra hemma. Hade en jättemysig eftermiddag och kväll med henne. Då gick runt lite i affärer. Vi var ju här och spelade Uno. Och sen käkade vi glass förut. Och så var vi nu åt Asian food. Och det var skitgott faktiskt. Över förväntan. Väldigt god mat. Och nu har vi faktiskt bäddat här. Så nu ska ni få se hur vi ska sova. Det är ju då den här bäddsoffan som jag har tagit ut. Det blir tight, men det blir gosigt. Det enda är att vi hoppas att det inte blir för varmt. Men det är ju ändå ganska svalt ute. Och det regnar, så det ska väl vara okej. Vi är båda ganska trötta. Felicia har ju kört en massa bil idag. Och vet ni vem som mer har kört? Jo, jag. Felicia har ju en manuell bil. Och jag har ju inte kört manuell på kanske 2 år eller någonting. Alltså senast jag körde manuell, ja, det var liksom Felicias gamla gröna bil. Och det är ju över 2 år sedan. Så att, ja, det var länge sedan. Så jag var jättenervös och trodde att det skulle gå åt helvete typ. Men så jag sa till Felicia när vi satt på restaurangen, jag bara, du, jag tror det är dags för mig att övningsköra lite. Ja. Så att jag körde några varv på parkeringen och sen kände jag, jag kör iväg. Ja, det gick ju skitbra. Det gick ju över förväntan måste jag ändå säga. Det satt, takterna satt i förutom att alltså, det väl, själva liksom, kopplingen och växlingen går ju bra. Bara mer typ så här, när ska man växla upp och när ner och vilken, alltså lite sådär blev lite hackigt men Så bra så. Det var ingen som dog. Men nu behöver vi bara vila. Jag vet inte varför man är så trött. Det åt också mycket mat, vi var på buffé. Det är ju matkoma. Ja, och sen så har vi ändå vi kört bil hela dagen alltså. Vi har varit där, vi har varit överallt. Ja, man blir bara trött av att flänga runt. Och Tyra. Man är inte 20 längre.
Nej. Chillkväll i alla fall här i vår mysiga säng. När ska vi gå upp imorgon då? Ja, oh, du. När öppnar de ens? Alltså jag tror de öppnar typ 7. Men grejen är också så här att det är ju vardag. Mm. Det är inte lön, men det kommer vara mycket eftersom det är sommar och semester. Ja, jag tror att... Och så, men... Så vi behöver ju inte vara där. Jag tror att många är där jättetidigt. Alltså. Ja. Det är bättre att vara där vid typ 10. Alltså jag känner ingen stress att åka dit. Nej, nej, men det är bra. Så jag kan bara tänka mig, vi vaknar, fixar oss och drar sen bara. Så behöver vi inte stressa. Mm. Du lär ju vakna tidigt ändå. Ja. Fyra finns. Nej men det är ju Lotta på Liseberg. Då känns det som hemma ju. Ja, för fan. Så varför sitter vi här och pratar om irrelevanta saker när det finns något mycket viktigare vi måste säga? Titta vad gullig! Och den kan... Felicia har en bebis i magen. Ja! Men vi har ju inte förstått den. Nej, och ändå fick vi höra hjärtljudet idag. Och ändå så är båda så här... Jag kan inte fatta, jag kan inte heller fatta. Nej, jag har inte riktigt förstått det än. Nej, men snälla. Och nu, vi fick alltså lite bebiskläder från Tyras mamma. Ja, titta vad gulligt. Nej, men gud. En teddyjacka. Jo, men tänk att han ska ha den. När har du BF? Jag har BF 1 november. Mm. Men eftersom att jag har diabetes så brukar man bli igångsatt ungefär vecka 38, vecka 39. Och man är ju gravid i 40 veckor. Så blir det Halloween baby eller? Ja, men typ. Ja, men typ. Storlek 62. Jamen. Och det är en han, ja. Ja, det är en han. Mm. Ja, så nu är han ungefär lika stor som en majskolv. Majskolv, man älskar ju majskolv. Ja. Men så det är lite därför vi ska åka till Ullared imorgon. För att Felicia ska ju köpa, alltså vad fan ska du köpa? Jag ska köpa allt som han behöver typ. Och du har ju babynest och du har amningskudde. Jag har inte köpt, jag har köpt några flaskor. Mm. Men jag har inte köpt någon bröstpump och det vill jag gärna köpa nytt för det kan man hitta. Det mesta hittills har jag köpt second hand ju, förutom din present. Mm. Men jag tänker en bröstpump. Och mycket kläder har ju mamma och pappa köpt. Ja. Och sen, så att jag behöver typ, jag vill ju ha en sån här liten badtunna han kan bada i. Med lite sån kudde han kan flyta på. Kolla! Nej, men... Och jag har ju skrivit upp en tjock overall, en sån här inoverall. Men vad fina grejer du fick. Tack Josefin. Jag tror inte hon tittar på mig. Kanske, om du gör det, tack Josefin. Tack Tyra. Tyra kanske kollar det va. Hälsa tack till mamma Tyra om du ser det. Oh my god, det är jättefina grejer. Ja. Så att det viktigaste av allt är ju att jag ska bli moster. Man är ju faster och nu blir man moster. Nej men jag tror faktiskt inte riktigt att jag förstår. Alltså jag blev jättelycklig när du berättade det. Ja. Och jag är ju lycklig men jag kan liksom inte riktigt ta in det. För det är för stort. Det känns nästan som att jag ska få barn. Ja. Ja, men det är klart att det gör. Det är ju så. Och du berättade ju för mig redan vecka 8. Mm. Så det var jävligt tidigt. Mm. Och nu är fattar du hur länge jag väntar för att inte ringa dig. Ja, 8 veckor. Ja, du fattar de veckorna. Eller hur många veckor var det när du fick reda på alltså, det? Alltså jag var ju typ i... Alltså det var jättetidigt. Gravtest när jag skulle ha min mens. Vilket var typ 27-26 februari. Mm. Så att jag kanske var 3 veckor någonting. Så jag gick ju 5 veckor och inte berättade för dig. Ja, det var ju bra jobbat. För du är ju inte så bra på att hålla hemlighet. Nej, speciellt för dig. Men det är ju bra att vi inte ses det. Alltså hade vi sett typ när. Så jag höll ju det. Det var bara liksom jag och Oskar. Det var helt galet. Helt man känner att... Nu är det dags. Nu är det dags. Är det dags? Kolla de här små vagnarna. Nej men. Och det har jag också skrivit upp att jag ska köpa. Nu kan du stryka massa på listan. Ja, så jävla guld. Vi har inte så mycket. Men titta den lilla galgen! Hon blir alltså glad för en galge. Ni förstår hur jag kommer ha det. Oh my god, vad guld. För er som inte vet så älskar jag också Felicia bebisar och är förskollärare och brinner för bebisar är mitt liv. Så nu ska du få en egen som du kan gosa med hur mycket du vill. Men kolla! Gigamoya Collection. Vad är det för gulligt? Då säger vi paus på baby talk. Och sen tänker jag att vi kanske också ska avsluta vloggen. För att imorgon ska jag filma en ny vlogg. Och för att vi ska till Gekos. Vi ska till Gekos och då vill jag också våga säga det med 100%. Det blir ju en vloggvecka. Jag vågar inte säga det klart. Men jag tänker att imorgon så börjar jag filma vloggveckan när vi åker till Gekos. Mm. Så stay tuned för min vloggvecka och Gekos vloggen. Ja. Med risk med mycket bebis. Ja. Tack så jättemycket för att ni kollade i alla fall. Glöm inte att gilla den här videon. Ni är glada över att jag ska bli moster och Felicia ska bli mamma.
Puss och kram. Vi ses när vi ses. Ha det bäst. Hejdå.